God morgon och välkomna, höll jag på att säga. Jag säger det till dig istället, du ja, har redan startat igång programmet. Ja. Jaha, jag är så glad att du är här, vi har väntat och längtat efter din ankomst i programmet. Det är liksom, när det är vinter och du inte är här, då, då är det lite tråkigt, ja. men nu känns det skönt mm. att du är här igen. Du, vi ska prata lite grann om ramslök lite senare, men det jag tror att många eh, undrar nu det är hur man ska få de där, just nu i alla fall, väldigt fula medelhavsträden att... Eh, Överleva och ta sig. Jag ja. pratar om fikonträd, och olivträd och det finns säkert citronträd. Mm. Och lite annat sånt där också. Ja. Du ska få se en bild på hur det ser ut hemma i vårt förråd. Ja. Eh, där har vi dem. Eh, Du ser Olivträdet ja. till vänster och fikonträdet till höger. Det ser ju knappt levande ut. Ja, men det är, Så där ser ju de flesta ut så här års. Ja. Och framförallt olivträd som kanske har stått inomhus i värmen. de tappar sina blad ja. utav, både ljusbrist och torr luft. Mm. Nu har vi det i, i, med ett litet element på och så har vi nu när det har blivit varmare vattnat lite grann. Jag vet ja. att jag har sagt Man ska inte göra det på vintern för då kan man inte ta upp vattnet. Nej, och det är väl egentligen det, det felet många gör så här mm. års också. Att ja. Nu vill man väcka dem till liv och så ställer man ut dem i solen och så börjar man vattna. Mm. Men saken är den att de har inte riktigt börjat bilda nya sugrötter och har heller ingen bladmassa. Nej. Så öser man då på massor med vatten då ruttnar den. Aha, så okay. att det blir lite motsatt effekt ja. så, att säga. så Man ska vara försiktig, så att när man ser att bladen börjar spricka ut då kan man börja vattna Aha, lite försiktigt. Så det är vattningsförbud fram till dess i princip. Inte eller? helt Nej. och hållet. Men att man ska i alla fall inte ösa på och tro att man väcker dem till liv Nej. på det sättet. Okej, okay. men du ser ju hur de ser ut där nu när det då är en fin dag. Kan ja. man sätta ut dem över dagen och sen sätta in dem igen till exempel? Ja, det tycker jag är jättebra. Ja. För då börjar man mm. avhärda dem så att de vänjer sig sakta men säkert mm. vid den nya luften och solen. Jag brukar ställa mina me medelhavsväxter nu har jag slutat odla det för mm. jag tycker det är för komplicerat. Ja. Men då ställer de. Alltid i skuggan till en början. Okay. Och vande dem där och sakta men säkert ja. slussade ut dem i solen. Ja. Men trots att de ser döda ut nu så finns det, alltså gent upp, så att säga. Nej, de, nej. De, nej. Men Och du, Ett trick kan ju också vara att man skrapar lite i barken. Och är det grönt under i barken, då lever trädet. Så då finns det hopp. Då ska jag hemma skapa, kanske. Ja. <laughs> men men du, du, har ju andra, du, du har ju faktiskt rest en, ett varningens finger ganska länge för de här träden. För att ja. de är komplicerade. Det finns väl alternativ? Ja, men det gör ju det. Och jag, jag, jag skulle verkligen. Vill jag säga, medelhavsträden, olivträd och citronträd är inte riktigt gjorda för vårt klimat. Och jag tycker det finns träd som kan växa året runt utomhus. Mm. Så jag har tagit med träd till dig ja. som jag tänkte att du ska få idag. Oh, present första dagen i skolan ja. känns det som. Ja. Här har vi det och nu ser, ja, ser du kanske lite förskräckt ut ja, här då. Ja, ser nästan lika dött ut till. <laughs> ja, det gör ja. ju det. Det här trädet heter Macchia amurensis. Jag tror Machia inte att det har Amarensis. något svenskt namn. Nej. Och det är ett, ett ganska långsamväxande träd som får väldigt exotiska flikiga blad. Eh, gulvita kolvar som, eh, oh. som blommor som doftar. Jaha, och Det här trädet slipper du flytta in och ut, det kan stå ute året runt. Anpassat för vårt klimat. Ja. Och anpassat för hela Sveriges klimat. för jag tror Det är härdigt ända upp i zon 7, så att man kan odla det väldigt högt upp i Sverige. Ja, bra. Macchia amorensis. Ja. Vad snäll du är. Men då, då lovar jag att varje gång du kommer hit så ska jag ha en Nytagna bilder på hur vi sköter ja. det. Men Och det. Sen är det lite trögt i starten. Nu, så du ska inte bli förskräckt att det tar tid innan Nej. bladen kommer. för Så beter den sig. Nej. Men sen kommer du att bli så nöjd. Ja. Och så ska jag plantera det i en lite större kruka än ja. vad den här. Är då. det kommer du behöva göra. Ja. Härligt! Tack snälla! Vi ju Mattias, här, fredagskocken, som lagar en trerättersmiddag. I eh, mm. Idag har han inte ramslök i maten, men han brukar ha det. Säger han, ja. för det, är, det är inte bara vackert att titta på, det det smakar väldigt, väldigt gott. Också. Ja, och det är ju en väldigt fin primör som också ja. kan odlas i hela Sverige. Ja. Ja. Och man kan sätta både frön och eh, planter som är, lök då. Det är ju lökar i den här krukan. Ja. Och ramslöken vill växa i, i, i ett fuktigt läge. Och då sprider den sig väldigt villigt. Jag, har satt, men jag bor ju nära en sjö, så mm. jag har satt plantor där. Men jag har märkt att jorden är lite för kompakt, så det verkar som att den inte riktigt vill etablera sig. Nej. Så nu har jag luckrat upp jorden lite där jag har planterat dem. Och man kan blanda i lite vedaska och kalk vid planteringen, mm. för att den tycker om kalkrik jord. Jaha, okay. Och sen så jag tror vi har lite bilder på dem också du kan se ut när nästan så här är det ängslik kula var alltså, vad det, är alltså det är så fint den här bilden har jag fått av en trädgårdsmässare som heter Hasse Väster det är taget i Alnarpsparken oh, i, i Skåne. Fantastiskt. Och när man går i en sån här äng så doftar det ju vitlök. Ja för det, det är precis det har en smak av vitlök. Ja det har det ju luktar det. inte lika mycket efteråt Nej. Kanske, men i <laughs> det gör inte. men men så den är ju utmärkt då men, ja. men när, när, när hur lång tid tar innan de blir så? Alltså det, det tar och fina. lite tid Alltså, om en, en, en ramslök trivs, då ska man första året ska man helst inte skörda, utan den ska verkligen få etablera sig. Andra året så brukar blommorna utebli. Och Tredje året så märker man att nu börjar det hända Aha, någonting. Så det det tar tre år ungefär, Ja, det skulle ja. jag nog säga. nog Och Sen så ska man inte bli förskräckt att det tar lite tid innan... <skratt> den <skratt> sprider <skratt> sig då med, med frön eller med sidolökar. Så att Blir det inga blommor då blir det heller inga ja. frön. Och Vad är det exakt du äter på plantan? Alltså, du kan äta hela plantan, mm. men framför allt att man klipper av knippen av blad. Då, mm. som man använder. Ja. I Och i maten. Hur ser man då att den är färdig? Ja, det, som på fältet ja. där. Kan vi visa den här bilden igen? Ska vi bara se hur det ser ut? Eller som planterna ja, som jag där. håller i. Ja, det där Så är färdig ramslök. Ja, precis. Så ramslök att det är ju... eller ramslök? Det beror på var man kommer ifrån kan man Ja, ramslök, ramslök säger jag. Så. Så att, äh, det är en väldigt, väldigt trevlig växt som går att odla i hela Sverige. Men mm. viktigt då att jorden är fuktig ja. och väldränerad. Mm. Mm. Du får repetera det. Igen, fanns det färdiga plantor, eller finns det, köper du lök då? På så kan man köpa färdiga plantor, och på hösten kan man köpa lök. Men man kan också köpa frön. Och då vet jag att jag har fått mycket frågor om att man lyckas inte. Och det beror ofta på att det är för torrt i marken. För fröna vill ha precis jämn fuktighet hela tiden för ah. att gro. Ah. Så att jag skulle nästan säga att att köpa en sån här planta är nästan lättaste sättet ah. att lyckas med, med ramsläpp. Och sen var beredd på att Två, tre år innan ja. du kan nyttja dem. Helt och, och var försiktig. Och inte, och försök att låta bli att inte skörda första året. Mm. Utan det är precis som med rabarber. Att man låter dem vara första året, ja. även om man är sugen. Nej. Bra. Ja. Du, du ska svara på frågor. också. För ja. våra så att, har ni frågor, vilket jag vet att ni har- så vilket mejla dem på nyhetsmorgontv4.se. Så svarar Victoria på dem 10.25 i rutan. Men Du brukar även försöka hinna med så mycket ja. du kan bakom kulisserna. här. Och du kommer att vara med lite duttar till ja. 25, men då blir det ett rejält sjok. Ja. Vad gillade du då, låten? Gillade du Håkan Hellström? Ja, faktiskt. Ja. Men, och det har jag börjat göra på senare Jaha. år. Ja. Hur kommer det sig? Då? Nej, jag har inte upptäckt honom för nu. Nej, men det är inte för sent. Nej. Bra! Och det är rätt många som upptäckt att du är tillbaka i till ja. hur? Det har kommit in rätt mycket frågor. För jag ändå säga. Ja, det ja. har det gjort. Och Vad vill folk veta? då? Eh, ja, det är ju allt, ju Jag på att säga. Men jag på har plockat ut några här som jag tycker är intressanta. Niklas Pettersson, hej Victoria, Vi söker ett mindre träd, max 3-4 meter högt, som har ett vackert, gärna lite hängande växet. Det står i en sluttning med relativt god tillgång till vatten och väldränerad jord. Det får gärna blomma fint, men viktigast är växet. Sättet, barken och bladen. Okay. Har du något bra förslag? Och Det har jag. Nu vet inte jag riktigt var i Sverige han bor, Nej. men ett träd som jag tycker är oerhört fint är skenkamelia. skenkamelia. Ja, och Det får en lite gråfläckig stam och så ett vackert grenverk och så blommar det med gulvita kameliablommar. Oh. Jätte, jättefint. Och det är ett träd som, som är anpassat för det svenska ja, klimatet? Mellersta Sverige, skulle jag säga, mm. och kanske inte uppe i norr. Men det här trädet som du fick ut av mig mm. Det ska vi återkomma till. Ja. Det heter ju Macchi amurensis. Machia amurensis är det här? Ja. Och har inte något svenskt namn. Nej. Och Det blir också 3-4 meter högt, växer långsamt och får flikiga blad. Kan stå i kruka eller på friland, och långt upp i Sverige. Okej. Okay. Just nu ser det inte så mycket ut för världen, men det Nej, kommer det hända kommer. Och Vi är ja. tidigt ute, så att det, så här ser träden ut så här års. Ja. Ja. Mackia amorensis kan också vara ett tips. Alltså. Eller skenkamelia. skenkamelia. Ja. Precis. Vi fortsätter. Vi fortsätter. Jag har fått en fråga. Karinas Selsborg. Cels, mm. Hej, hej! Har tre frågor. Syrenhäck, när ska den klippas? och Kan det vara skadligt att ha täckbark under? Mm. Sirenhäcken kan klippas nu, men gör man det så klipper man ofta bort blomningen för att den blommar på fjolårsskotten. Jag rekommenderar henne att hon klipper i juli. Efter blomningen Då hinner den bilda nya eh, eh, blomknoppar ja. till nästa år. Mm. Och att lägga täckbark är väldigt många som gör. Då ska man veta, för Det lägger man för att slippa att det ska komma upp ogräs. Då ska man veta att när täckbarken förmultnar så skäl det näring ur marken. Så visst, man kan göra det, men då bör man tilläggsgödsla med något kväverikt gödsel. Till exempel hönsgödsel. Okay. Så täckbark går bra, så det är inte skadligt, men man måste tilläggsgödsla. Ja. Okej, okay, vi går vidare. Sen har jag fått en fråga, som jag, jag har varit lite osäker så jag var faktiskt tvungen att ringa min pappa, Vad Ja, det var det du gjorde här. Du gick bort och ringde. Ja. Okay. Ja, men jag blev lite osäker här. Det är Johan som undrar, vi söker råd om vårt valnötsträd. Vi har låtit det växa sig starkt i fem år men funderar nu på att det borde beskäras. Det är för många huvudstammar. Har du några råd och tips? Och då är det så här att valnätsträd blir väldigt stora, så jag blir fundersam på att man redan vill beskära det här ja. trädet. Att att man tycker att Det blir stort redan nu. För mm. det redan kommer ju bli betydligt större ja. med åren. Men vill han beskära det så kan han göra det under jasmånaderna. Och Det är juli, augusti eller september. Okay. Ja, så det går alltså att beskära. Men ju större trädet blir, så tycker jag att man ska ta in en yrkesman för att beskära mm. ett sånt här träd. Arborist, heter det. Bra, Jesper! Jag öppnar starkt. Verkligen. Vi tar här. en fråga till. Det är Karin Olofsson. Hur gör man med citronvärbena för att övervintra? Citronverbena är en liten vedartad kryddväxt som jag själv har misslyckats med många gånger. Men det ska förvaras i ett förråd på vintern. Ljust, gärna runt 10 grader. Inte vattna för mycket, men svårt. Det är svårt. Ja. Mm. Ja, men det är bra att du är ärlig, för det uppskattas. Mm. För man ska inte tro att livet är som en dans i alla Nej, områden. Alla områden. Du kommer tillbaka lite senare, vi ska käka och så, där, Mattias. Mm. Med, och då tar vi någon fråga till. Det gör vi.